Söndag 29 va? Januari. Stråsnäsrundan. Det bara blir lite fart alltså. Lite fart var det då. Skönt. Gillar vi. Stenhårt. Kanon då. Alltså minus 2, minus 3 grader någonstans. Och liksom ingen vind. Och en massa saker jag kommit på. Fått en jävla massa bra idéer som vanligt. Så jag måste in och anteckna dem innan de försvinner. Gud så skönt. Det här är verkligen... Du som inte har provat att springa. Alltså, ge det 3 månader. Sen är du fast, jag vet det. Hur kul som helst. Bra. Tjoho.